21.09 säger den. Tabellen visar hur en epidemi sprider sig. Oj. Okej, så ni ser här, tid i x veckor, antal sjuka personer i. Så från en blev det 54 och det blev, och sen vecka 10 så sjönk den. Så man kan kunde förhindra det på något sätt. Så ska vi titta på A. Beräkna och tolka den genomsnittliga förändringshastigheten av i med avseende på x-intervallet 2-4. Så här 4 till 2 eller 2-4. Så har vi 1708. Subtraherar med 54. Så har vi 4 där. Sen 5, 6, 1654 dividerar med 2. Så är det 8. 827 personer per, vad blir det, vecka. B, 0 till 8, så har vi 8 till 0. 8 är 3998, subtraherar med 1, så har vi 8, 3, 9, 9. 39, jag kan göra med min räknare istället. 3997 dividerat med 8, så får jag 499,6, så cirka 500 personer per vecka. C, ja. 8 till 10. Så har jag 10 till 8 där. 2476 subtraherar med 3998. Så får vi negativ där. 2476 subtraherar med 3998. Negativ, negativ 1522. 2251. Ja, dividerar med 2, så har vi 7, negativ 7, 6, 1, 761 personer per vecka. Så 160. Vad säger facit? Ja, 760, den första 830, jag har skrivit 827. De har rundat upp. 500, exakt lika som jag har skrivit också, 760. De har rundat ner. Så